Mitt namn är Ola Nilsson, jobbar på Poco Center Malmö, Poco Center Helsingborg. Tidigare Kära Cup-förare och jag kommer att få finnas på plats den 4 maj på premiären på Ring Knutstorp. Jag heter Lars-Bertil Ransoff. Jag representerar även Poco Center Malmö och Helsingborg. Jag har mer förmån i år att få åka full säsong i Kära Cup, som inte Ola får göra. Jag har deltagit där sedan 2006 och har väl åkt ungefär 10 säsonger totalt. Vi åker då en 911 GT3 Cup, en generation 2, den sista modellen, 405 hästkrafter. Därför jag åker Porsche är att det är en ärlig enhetsklass. Bilarna är lika och det är en hel del förarna som avgör resultatet. Så jag ser fram emot att ni kommer till Ring Knutstorp och ser premiären med 23 startande och en av de största racingklasserna i Sverige. På premiärerna 4 maj så kommer vi ha ett stort antal Porsche på plats. Porsche Club Sverige är inbjudna. Vi räknar med cirka 500 bilar. Allt från lite äldre bilar till helt nytt. Vi från Porsche Center Helsingborg och Malmö kommer ha nya demo- och visningsspelare på plats. Bland annat den nya 992 som står här i bakgrunden. Så kom till Knutstorp den 4 maj. Vi räknar med en riktigt, riktigt trevlig Porsche-dag.